Ett och ett halvt dygn sedan var det inte en snödroppe någonstans. Det ser ut så här. Välkommen till Jämtland. Okej, vi måste ge lite kontext till den här videon tror jag. Det är måndag idag. Jag håller på att jobba väldigt mycket med träningspass som vi kommer spela in nere på Studio Östersund som Anna jobbar på här under de kommande 2 veckorna ungefär skulle jag tro. Jag pratar en hel del golffys just nu med många olika golfare från olika ställen i Sverige som är väldigt intresserade av liksom, okay, vad är det som händer i kroppen, vad är det som händer och sker och allt vad det nu är. Och jag känner att vi behöver bli bättre på att förklara, okay, vad är det verkligen som händer och sker i kroppen i en golfspel. Vad är det som vi behöver vara medvetna om och vad, om jag fick välja någonting som var väldigt viktigt i hela golfsvingen, någonting vi verkligen behöver förstå, vad skulle det då vara? Och för mig är det självklart det är höfterna. Höfterna är, som vi var igenom på när det gäller översvingen häromdagen, höfterna är liksom det powerhouse, det är det som sätter fart på hela grejen. Det är hur viktigt som helst. Det är det som kommer på sin tur påverka vad jag kan göra genom hela svingen och på så tur i sin tur också då påverka hur jag kommer kunna slå bollen. Och höften tycker jag är häftig bara rent generellt eftersom den är så viktig oavsett om du jobbar med att, eller förlåt, inte om du jobbar med, men oavsett om du springer, oavsett om du spelar hockey, oavsett om du spelar innebandy, om du spelar fotboll, om du går, om du, allt du gör, så kommer höften, den här delen av kroppen, vara så extremt viktig. Och en golfsving brukar jag säga att det är powerpluggen, alltså din styrka i benen spelar inte så stor roll om inte din höft funkar. Din styrka i överkroppen spelar inte så stor roll om inte din höft funkar, för ingenting sätter ihop de två delarna. Och golfsvingen är trots allt en kedjereaktion. Det finns ingenting annat att säga om det. Det är inga specifika muskler som jobbar ensamma eller som vi ska isolera, utan golfsvingen är en helkroppsrörelse. Och vet vi om att det är en helkroppsrörelse, då måste vi också träna på att ha den i en helkroppsrörelse. Men också vi måste förstå hur det ligger till när det kommer till att just, vad är det som händer i kroppen och vad är det framförallt som händer i höften? Och för att förklara det här tänkte jag att vi ska ta hjälp av Ben här borta. Men innan jag förklarar vidare tänkte jag också det här. Okej, Max, du säger att golfsvingen är en helkroppsrörelse. Du säger att det är en kedjereaktion, du säger att allting hänger ihop. Och jag vill bara ge ett enkelt litet bevis på precis vad det är jag menar. Jag har min hjärna åt det här, om jag svingar bak den lugnt och försiktigt utan att behöva slå sönder mitt kontor. Okej, om jag nu visar exakt samma baksving i slow motion med fokus på min underkropp till exempel, eller vi har kunnat titta på någonting annat, kommer du se att min bakre fot kommer röra sig, min främre fot kommer röra sig, allting, om min fot rör sig, innebär att allting över min fot kommer röra sig, samma sak på andra sidan. Om de delarna rör sig, så kan vi även titta upp i armarna, händerna, fingrarna, så att du förstår att det här rör sig med tanke på att det är det som håller i klubban. Och det kanske finns några muskler i huvudet, i ansiktet, som inte rör sig, men jag vet att jag grimaserar en hel del när jag svingar, så varför inte? Jag tycker också att det här är ett bra bevis på själva kedjereaktionen, alltså jag rör klubban. Min uppgift, min enda tanke är att svinga upp klubban så långt det bara går. Som ett resultat rör sig underkroppen, som ett resultat rör sig foten. Och det är kedjereaktionen jag pratar om. Okej, det här är Ben. Har jag inte döpt honom efter Ben Hogan, även om det är lite tanken, men Ben. Hur roligt som helst. Okej, vi ska golfa honom lite. Okej, det här är vårt skelett. Det här är våran, hur vi liksom funkar, hur, ja, hur vi ser ut där inne någonstans. Storleksmässigt kanske är olika beroende på vem vi är. Jag ska försöka få bort armarna lite grann, för vi tänkte faktiskt fokusera på, och du ska alltid ha uppmärksamhet. Vi tänkte fokusera på, okej, det där har inte hållit så länge. Det första vi kanske behöver vara tydliga på är när vi pratar höften. Nu pratar vi om det här området. Men det vi egentligen pratar om, när jag menar höften, det är faktiskt våra höftleder, det vill säga det här lilla området där vårt lårben och vårt bäcken, som vi kallar den här stora fina klumpen just nu, går samman. Det är här saker och ting händer. När vi pratar inåtrotation i höften så är det ju inte själva höftbenet, eller snarare vårt bäcken vi pratar om som ska rotera, utan det är vårt bäcken i förhållande till vårt våra lårben här, det är ju det vi är ute efter. Alltså är det här vänster höft, det här är höger höft i Bens värld, som vi rider lite långsamt.
Och jag pratade i den här översvingsvideon om hur viktigt det är att ladda höften, ladda underkroppen. Och det är just vad vi gör i en baksväng. Nu är inte Ben jätterörlig här, så vi försöker tänka oss. Men om vi tänker oss att... Nej. Jag är Ben. Jag svingar bak. Nu blir det här min bakre höft när jag är vänsterspelare. Jag svingar bak, jag roterar in i höften. Det skulle alltså innebära att bäckenet rör sig så. Och då ser du att mitt, tack vare att mitt ben står kvar och jag måste hålla i det för att hålla kvar det. Så ser du att jag roterar upp in i den höften. Vi kommer också röra mig lite sidled till vänster. Om jag då vrider Ben emot dig, så kan vi tänka oss att bäckenet skjuts lite till vänster. Det innebär att jag får lite av den här rörelsen, det vi kallar adduktion i höften. Och det också kommer få lite mer av en flexion, det vill säga att bäckenet liksom går fram mot kameran här. Och så får jag vrida på honom igen, lite mer av en flexion mellan bäcken och lårben. Det är liksom vad jag vill göra i min baksving, för att verkligen ladda. Inget svårare än så. Vi får försöka förklara just hur laddningen sker i själva muskeln. Vi har ju massor av muskler på baksidan av det här däcknet, baksidan av låret, allt vad det nu är. Som liksom, här hade det varit en stor rumpa liksom. Vår gluteus muskulatur är ju här kring, det är den jag vill aktivera för sen kan jag trycka ifrån. Och den fäster ju på lite olika ställen. Om vi tar, tänker oss bland annat musklerna som... Musklerna som fäster i sacrum här uppe, eller nästan i centrala delen av kroppen. Och som går över rumpan ner och fäster i lårbenet. Så vi tänker oss att det här går runt. Nu tänker man att jag skulle ha ett gummiband. Men jag har ingen gummiband, så jag använder en laddsladd. Du! Så om vi tänker oss att när jag är liksom bara rakt upp och ner, när Ben står här och gör ingenting, så är den här laddsladden ganska så... still. Eller förlåt, ganska så slakt. Det händer liksom ingenting. Den är inte spänd för 5 öre. När jag sen, om vi tänker att den fäster här inne i centrala delen av kroppen och i lårbenet här borta på ett sånt här sätt. När jag då väljer att ta mitt lårben till en så kallad inåtrotation, kommer du se hur den här sladden går från att vara ganska slak. Den spännas mer och mer. Och en spänd sladd i det här läget, alltså en spänd muskel, är ju det som laddar muskeln. Och den muskeln har sedan möjlighet när den är spänd att gå tillbaka. Jag nästan tänkte en pilbåge, om det hade varit en sträng till en pilbåge här. Så här spänner den. Det blir mer och mer laddning i den här strängen. Och när jag släpper den, all kraft iväg. Alltså exakt samma sak som jag vill ha ske i en baksving. När jag skapar den här inåtrotationen, då sträcker jag, spänner jag musklerna här bak och jag kan explodera ut. Det är precis det vi ofta känner när jag har svingat bak i min baksving, känner att jag har laddat underkroppen. Det är det jag vill att vi ska känna. För det härifrån kan jag sedan pressa ifrån och få kedjereaktionen nerifrån upp genom kroppen. Det häftiga med Ben, eller vår egen kropp för den delen, är att det här var ett litet exempel. Men faktum är att det sker ju sen genom hela grejen. Vi har muskler som fäster ner i nästan i samma bäcken som går upp mot skulderna. Alltså om jag rör en skuldra framåt och så fäster samma muskel här nere. Jag spänner den över hela. Och här har vi, ja, vi kan ha många exempel som helst. Men här har vi den här kedjereaktionen vi pratar om. Och varför egentligen ingen muskel tar ut någon annan, utan hela det här skelettet, hela våran kropp som du och jag har muskler som arbetar tillsammans för att skapa saker och ting. Ett annat sätt att beskriva det är ju helt enkelt en ganska enkel liknelse. Om jag skulle ta och isolera en muskel, och jag ska erkänna att jag har gjort det här många gånger i min träning, gör det fortfarande i vissa fall, om jag till exempel vill bygga styrka eller bara bygga muskler, finns det ofta ganska effektiva grejer i att isolera muskeln när vi tränar den. Kanske inte enbart, men att faktiskt till exempel göra bänkpress för att bygga tuttmuskler kan vara en bra grej. Men om vi tänker så att jag ställer mig upp och ska försöka svinga en golfklubba, så jag har alltså legat ner och så hela min kropp är avslappnad, den som jobbar är tuttan och armarna. När jag sedan ställer mig upp och hela kroppen börjar jobba bara för att hålla mig uppstå eller stående uppåt, då är ju mina bröstmuskler i en helt annan position och de tillsammans med resten av kroppen arbetar för att skapa någonting. Liknelse till exempel att kasta en boll. Alltså, och det här, jag älskar det här exemplet för golfare generellt. Om jag ska kasta en boll så långt som jag kan åt det hållet, skulle jag kunna använda till exempel bara bröstmuskeln
vilket jag vet inte tusen om jag bara ska kunna använda det, men vi tänker oss att det här blir bara bröstmuskler, så hade jag alltså kunnat inte äta upp kameran. Då hade jag alltså kunnat stå här med bollen i min högra hand, eftersom jag är högerhänt, och så bara trycka ifrån, precis som jag hade gjort en bänkpress fast framåt med en boll. Och här hade jag använt väldigt mycket bröstmuskler och ser hur långt jag hade kastat. Och jag hade säkert kastat en liten bit, men vad jag hade velat göra är ju att ta min boll i högerhanden, gå bak, landa hela strukturen, landa hela kroppen, ta ett clean fram för att precis som en golfsving gå först med underkroppen, låta den här kärnreaktionen från vänster fot genom hela min kropp, ut i armbågen, ut i handleden, ut i handen och till slut kasta här borta. Det är vad jag hade velat göra. Jag tror att du som tittar på det här hade velat göra precis samma sak. Jag tror du också kan relatera till att om jag står och bara kastar boll så här, och det är ganska fort att bli ganska trött och ganska sliten i kroppen. Om jag använder hela kedjan, jag kommer kasta längre, men jag kommer inte behöva ta ut lika mycket energi från varje del, utan jag, eller snarare hela min kropp tillsammans, jobbar för att jag ska kunna få ut så mycket energi som bara möjligt. Alltså, att stå och göra det här, för att citera min kompis Mattias, är lite som att stå och faktiskt slå sig själv på samma ställe. Efter en stund kommer jag få ett ganska tydligt blåmärke där. Medan som jag arbetar med hela kroppen, liksom vi oftast vill göra, det är som att slå mig själv över hela huvudet. Jag kommer kunna ha så många fler slag innan det börjar göra ont. Jag tror du förstår hela den liknelsen. Men förstår vi lite mer om allt det här? Förstår vi? Vi har kanske inte så mycket sladdar i oss. Vi har andra roliga saker. Förstår vi hur en muskel laddas, hur den släpper iväg? Oavsett om vi pratar våra bröstmuskler, oavsett om vi pratar våra rumpmuskler, våra höfter, allt vad det nu är, har vi känt väldigt mycket, tror jag. Har vi en förståelse för hur höften funkar, då har vi sparat otroligt mycket. Den är så aktiv i allt vi gör. Och du har hört mig säga, jag många gånger här över mig, att höften och dess rörelse, och nu säger jag höften och visar bäckenet, höften och höftens rörelse tillsammans med bäckenets rörelse är en vital del och någonting vi behöver förstå, lära oss bättre och kanske också respektera lite mer, för det är ganska komplext. Tack Kempenberg. Jag hoppas att du har fått en lite bättre förståelse över kunskapen vi har om hur kroppen funkar, hur skelettet funkar, hur musklerna funkar. Även om jag hade velat ha ett skelett som har muskler på sig, men det kanske inte blir ett skelett då. För bättre förklara det här. Men det jag kan använda det här till, det kanske är huvudfrågan. Okej, den här kunskapen, vad kan jag använda det till? Förstår jag att vi behöver ladda muskler för att sen kunna släppa iväg den kraften? Då har vi kommit väldigt, väldigt långt. Och där har vi de olika delarna i träning när det gäller golfare. Alltså jag behöver vara bra på att ladda för att explodera. Load to explode. En viktig del som många golfare behöver bli bättre på att lära sig. Det kommer hjälpa oss att slå längre, fungera bättre och slå rakare. Sånt vi alla vill.